längtar du bort från kylan och mörkret. Kanske till en plats där solen skiner, havet är varmt och där du kan göra allt du har drömt om. Känn livslusten komma tillbaka i den varma brisen när du går längs den milslånga stranden. Casa Seaside väntar på dig. Casa Seaside är två nya villaprojekt i tropisk stil direkt vid havet. Härliga faciliteter gör det perfekt för både familjer och par. Casa Seaside är uppdelat i områden i området för ökad trivsel och avskildhet. Du väljer mellan tre olika enplanshus. Alla med stora uteplatser, egen trädgård och carport. Sea Breeze med två sovrum, ett badrum och vardagsrum. Sea Garden med två sovrum, två badrum och vardagsrum. Sea Orchid. Tre sovrum, två badrum och vardagsrum. Varje villatyp har ritats med öppna vardagsrum och matplatser. Stora fönster och dörrpartier släpper in mycket ljus och förstärker känslan av att bo nära naturen. Notera barn och gäster använda det andra sovrummet. Ett master bedroom med eget badrum. Också bastu, gym och soldäck med uteduschar. Casa Seaside ser till att du mår bra. Casa Seaside ligger bara 2 timmar från världsstaden Bangkok. Du hittar Casa Seaside på 2 platser. Dels i den charmiga östkustprovinsen Rayong. Och dels på andra sidan thailändska golfen i välkända kustorten Cha An. Mängder av utomhusaktiviteter, vattensport och golfbanor finns i din närhet. Egen taxiservice tar dig bekvämt till exempelvis shopping, golf eller till och från flygplatsen. Restaurang, affär, uthyrning, trädgårdsskötsel samt städservice gör din vistelse enkel. Låt Casa Seaside bli ditt nya hem.